Tjena Pontus och Peter. Tja. Vad tyckte ni om matchen? Ja, det var en väldigt tuff match. Ni satt i era lägen, vi gjorde inte det riktigt mycket, men vi var ett bättre laget inom matchen, känns det så. Ja, okay. Det känns det. Vad var det som avgjorde, tyckte ni? Var det farten eller? Absolut innan farten. Ni har betydligt snabbare spelare än vad vi har. Bollen går betydligt fortare när ni sätter farten, okay. Känner jag i alla fall. Och era skott är avslut. Hur gick första matchen för er? 6-6. Mm, okay. Det blir lite tufft nu i fortsättningen. Ja. Vi måste vinna mot Skellefteå imorgon. Minst när du har en chans att gå vidare och vi har med resultatet med oss. Ja. Jag hoppas det går bra. Ja. Tackar. Tack. Lycka till. Det var bra matchen. Lycka till. Bra.